noll där. Det är den som talar om man stiger eller så. Kan vi göra en högersväng här? Ja. Försök att hålla höjden. När du svänger får du dra spaken lite bakåt för att kompensera för att dra det. Så. Jättebra. Dra spaken lite mer bakåt. Så inte branta så där. Du kan ta tillbaka spaken lite så. Så fortsätter vi runt här tills vi kommer in över staken. Dra spaken lite bakåt. Sjunker ganska kraftigt så att tillbaka. Minska lutningen en liten aning där. Nu stiger vi lite grann. Vi kan fortsätta att stiga till vi kommer upp på 2000. Fortsätta svänga här. Då har vi stan här. Kraftvärmeverket. Ser vi ner. Lilla masten är borta. Och när vi kommer in över stan så ser vi detaljerna. Ja. Dra spaken lite bakåt. Där kan man vara rakt ut. Sikta mot kraftvärmeverket. Då får du skjuta fram spaken lite grann. Annars stiger vi. Ja, när Sverige ser vi där nere. Den banan. Det är kraftvärmeverket. Nu ligger vi på 2000 fot. Här vill vi släppa fram spaken lite. Det finns ett trimknapp här på precis. Då kan du trimma bakkrafterna så att du inte behöver röra så mycket. Om du trycker knapparna neråt så höjer du nosen. Ja. Och här kan vi svänga höger. Ser vi skrapan och stoppkyrkan här nere. Känner man igen sig lite grann. Nu ska vi gå lite grann. Det var banan lite där borta. Vi ska gå rakt fram här en sväng. Sänka nosen lite grann. Springer vi ganska kraftigt. Så. Svänga lite höger. Det går jättebra det här. Det ser man. Där är någonstans. Vi håller ungefär 250 knop. Det är ganska bra. Ta spaken bakåt, ja. Bra. Jaha. Ja, det är lite täcket. Inte under 1800 fot. Jaha. Där kan vi hålla den här kursen i 2 minuter ungefär. Sen ska vi svänga vänster runt och sen ska vi försöka fånga in riktningen på banan. Det syns att du har testat måla här. Ja, det är ju lite annat så här när man gör det hemma. Ja, framförallt att man har så fin sikt på sidorna. Jag tycker det är lite besvärligt att titta på den smala skärmen. Jag vill ta ner farten lite grann. Känns det som att du har trimmat ut den så att du inte behöver... Nej, jag har lite... Dutta lite med så känner du
Det är ju så, den här maskinen är så pass tung så att man gör en korrigering så tar det ett tag innan det händer. Bunker, försöker hålla inte under 18 meter. Och där kan vi börja svänga vänster. Och hålla en bankningsvinkel på ungefär 20-25 grader. Så 10. Lite till och får hålla upp nosen lite grann. Och ungefär sådär, 20-25 grader. Jag får ta ner farten lite ytterligare. Jag tar lite plats. Stiger vi lite grann här. Ja, hallå. Ja, det är bra. Olle har fått en flygplan som han leker med på stolarna. Lite till. Nej, inte just det. Då tar vi lite mer plats. Vi ska svänga 90 grader till ungefär. Jag kommer att instruera det så det kommer rätt. Fältet är lite svårt att se när man ligger en bit ifrån. Så att, vi kan fortsätta till 210 grader. Ungefär. Så vi får 21 rakt upp. Då kan vi hålla den kursen tills vi börjar närma oss skidbanan. Har du någon GLS på sen? Ja. Följa där sen. Det är den där bilen, så att vi ligger under skidbanan. Så att när den börjar röra sig neråt, då börjar vi chocka. Där svänger vi mer vänster. Nu börjar vi svänga mer vänster. Mer vänster? Lite mer vänster. Sänk nosen lite av dig. Där tar vi ytterligare. Nu ligger vi väldigt nära glidbanan. Så att rakt fram här. Ja, vi ligger fortfarande under glidbanan. Så håller lite aning högre. Vi ser på den här gula linjen, den ska ju ligga mitt för mitt i. Vi ska svänga lite högre. Höjden är jättebra. Nu börjar vi närma oss glidbanan, så då kan du börja förbereda för att sjunga lite grann. Man sjunker med, man kan vänta lite så du får ner bilen på mitten. Sen är det lagom att sjunka med 700-800 fot på den där mäten. Så mellan 500 och 500 000 fot. Där kan vi börja sjunka ner. Då ser du banan rakt fram där. Och där ska vi försöka hålla mellan 500 och 500 000 fot. 160 knop. Farten är bra. Där borta. När vi sätter oss där, då ska vi ligga på 140 knop. Sträcket ligger lite till höger så att vi ska svänga en aning högre. Bunket är ganska bra. Det ligger lite under glidbanan. Det sitter perfekt. Kan man sköta gasen. 180. Vi kan dra av lite grann. Dra av lite till så får vi ner farten till 160. Jag tar ut ett steg kraftigt, då kommer de bromsa också. Där ligger vi på glidbanan. Kan du svänga lite vänster där. Kan du höja nosen där. Bra. Jag kan hålla 500 till 1000 fot i sjukastin. Där. Även nosen lite grann. Så. Jag tar ett steg till.
Inte under 140 så sjunker den. Hastigheten sjunker så får vi öka gasen lite vanligt. Vi hinner en landning till om vi tar ett kort varv. Så att när vi har landat så tar jag in kaffen och du tar full gas.